Gustav Johansson, han vinner årets sista lopp på Jägersro. Grattis! Tack så mycket. Det här såg ju lätt ut. Ja, han är väldigt stark och rejäl, så att det blir lätt. Nu har vunnit man två gånger. Ja, det har varit spelat så slut på egen gångerna. Han är effektiv därifrån. Ja. Du, får vi fråga, det är ju några dagar kvar också, men hur summerar du året nu som har varit? Ja, men man vill alltid att det ska gå bättre givetvis, men i det stora hela tycker jag att det har gått rätt bra, och framförallt nu ett par månader på slutet tycker jag det har lossnat lite, så att jag får vara nöjd. Du får köra väldigt mycket också. Ja, framförallt det att man får chansen är väldigt viktigt, och jag är tacksam för, och jag hoppas att det fortsätter. Härligt Gustav, grattis där. Tack så mycket. Gustav vinner årets sista lopp, och det gör Anders Kihlström också. Grattis. Ja, man tackar. Säger du om din häst? Ja, han är lysande. En utav dem. Var det lugnt där, tyckte du, när Gustav kom till ledningen? Ja, det kändes det bra. Han har inte gått så många bilstarter, i alla fall inte framme vid vingen. Så man, han är ju så stor och med benen, va? Han måste fatta det här. Och poletten börjar ramla ner ordentligt på honom. Stort grattis. Ja, tack så mycket. Anders Kihlström tränar, Gustav Johansson i sulken, och då vinner Prins Ixi årets sista race här på Jägersro.